Genixen. Om jag inte minns fel så skulle spelet gå ut på att man skulle rulla runt på ett bräde och plocka upp på -up objekten Det är inte riktigt så att det är sant än så länge så vi behöver greja lite till med vårat spel. Det jag vill kunna göra är att gå över pickup-objekten och på något sätt räkna lite poäng när jag gör det. Så om vi återvänder till våran player så Playen hade ju en Sverkollider Collider, om vi vecklar ut den. Så ser vi att våran Sverkollider Collider som vi har på våran player, är den som ser till att trigga om någonting händer, om någonting krockar med den. Vi har en liten hjälpruta där som vi kan trycka på frågetecknet för att få en liten referens till hur funkar det här Sverkollider. Collider. Så vi trycker på den där. Okej, Sphere Collider Component Reference. Eh, här kan vi då läsa om hur en Sphere Collider fungerar. Spännande, spännande. Jag vill läsa lite mer om hur man skriptar det här så jag trycker Switch to scripting. Här har vi hjälp som jag kan hantera med kod. En Sphere Collider är en Collider. Det finns olika typer av Colliders. Jag kan se det här. Vad kan den här collidern? Ja, någonting med trigger, den har publika metoder, den kan göra olika saker och ting. Den här sphere verkar även ha möjligheten att prata någonting som heter messages. Exempelvis så finns det någonting som heter on-collision enter, on-collision exit, on-trigger enter och on-trigger exit. On trigger enter exempelvis, when a game object collides with another game object, unity calls on trigger enter. Av en händelse var det precis det vi ville ha. För tanken är ju att spelaren ska rulla över det här spelobjektet och då kolliderar spelaren och spelobjektet och då verkar det som att Unity anropar en funktion som heter onTriggerEnter. Så det jag vill göra nu är att se till att hantera det här. I mitt skript som är PlayerController så vill jag kunna hantera den här grejen med att vi tycks ha krockat på någonting. Hur gör jag då det? Hur gör jag då för att anropa den här funktionen ON-TRIGGER-ENTER? Vi börjar med att skriva den. Vi skriver O-T-E. Vi får upp en lista över kortkommandon som är det där som är liknande. ON-TRIGGER-ENTER verkar vara förvalt så jag trycker på TAB och koden har fyllts i automatiskt integrationen mellan Unity och Visual Studio är smaskens. Sådär. On, trigger, enter, collider, other. Ja, vi kan väl skriva ut någon debuggutskrift för att se om någonting eh, detekterar det här. Vi skriver ut, inte ordet debugg, vi skriver ut eh, till exempel träffade något. Skriker jag också? Träffade något. Det får bli våran debug-utskrift. Så vi hoppar tillbaka till Unity. Och eh, nu har vi sagt på våran spelare att spelaren har ett skript. Och på det där skriptet så ska vi säga till om vi har träffat någonting. Vi kan väl kolla vad som händer. Vi håller ett öga här nere. Och ser om det dyker upp någonting. Så vi kör med våran spelare. Spelaren krockar med ett spelobjekt. Ingenting händer. Jag vill ju att någonting ska kunna triggas här. Så hur får jag någonting att triggas? Vi tar något av spelobjekten. Zoomar in på det med F. Här har vi vårt spelobjekt. Jag vill ju att det här spelobjektet ska kunna triggas av någonting. För att göra det så behöver jag klicka i och markera rutan i trigger. I vår box Collider för våran prefab, vårat pickup objekt, så finns det massvis med olika saker. Vi ser att jag har ändrat storleken på pickup objektet. Den har en rotator, men jag vill dessutom att den ska kunna trigga igång när något inträffar, så jag bockar i rutan is trigger. Nu är den här en trigger, men bara pickup objektet 5 är en trigger, så vi trycker på overrides-knappen och ser att någonting har ändrats i box collider. Jajamensan, det var jag som ändrade till någonting bra. Så jag trycker på Apply all. Vi tar något annat objekt och tittar på och ser att jajamensan, trigger är satt på den där också. Sparar och kör spelet nu. Spela, spela, spela och kör över ett pickup-objekt och vi ser här nere att vi träffade något. Det står där nere i hörnet. Där kommer våra eh, debug-utskrifter ut. Vi träffade något helt enkelt. Och eh, den där träffen, det låter som någonting som jag vill hantera på ett eh, lite bättre sätt än att bara skriva ut en debug-utskrift. Så vi hoppar tillbaka till våran kod. Och eh, vad är det nu vi ska göra för någonting? on trigger enter collider other vad är då other för någonting? Jo, other är det som vi krockade med. Vi har träffat något helt enkelt. Jag vill ju kolla om det vi träffade var ett eh, spelobjekt av typen pickup. Så hur ska vi då kunna se om det här är en pickup som vi har träffat på eller inte? För att kunna veta om det var just en pickup som vi träffade på så måste vi ju på något sätt döpa pickupen till just pickup. Det tycker jag vi tar och gör. Hoppa tillbaka till Unity, väljer något pick-up-objekt och ser att det här pick-up-objektet är otaggat. Det verkar inte finnas någonting som heter pick-up-objekt i den här tagglistan så vi trycker på Add Tag för att lägga till den här taggen. Plus tecknet för att lägga till någonting och vi skriver in pickup för det här är ju vårat objekt som vi vill kunna hantera. Så nu har vi gjort det där. Vi hoppar tillbaka till vårat objekt. I listan nu så finns nämligen alternativet pickup. Nu har vi lagt till en tagg som är pickup så nu har just det här objektet är taggat som pickup. Om vi tittar på något annat så är det otaggat. Vi har gjort en ändring på den där grejen. Vi trycker på Overrides och ser att någonting har ändrats i det här pickup objektet och jajamensan, det vet jag. Det var jag som gjorde det. Jag trycker på apply all knappen för att låta den ändringen slå igenom på alla pickups. Jag tar och markerar något annat pickup objekt och ser att även det andra pickup objektet är markerat just som pickup så. Nu kan vi nog göra någonting lite bättre i spelet. Jag vill ju inte få poäng om jag krockar med en vägg utan det är just om jag krockar med ett pickup objekt som jag vill skaffa mig lite poäng. Jag säger om det jag träffade på, alltså om other. Other är en referens till det jag råkade krocka med. Jag är i player controller så other blir det andra som jag krockade med. Om det andra som jag krockade med har en tagg som är pickup. Då vet jag att jag faktiskt har träffat rätt. Så om det jag träffade på var ett pick up objekt. Då kan vi skriva ut en debuggutskrift till att börja med. Vi säger debug.log eh, träffade en pickup. Bara det där, hoppa tillbaka till Unity och kör vårat spel. Vi håller ett öga längst ner till vänster, speciellt nu. När jag träffade på. Och mycket riktigt, längst ner så kom det upp till buggutskriften träffade en pickup. Så nu detekterar vi helt enkelt att vi har träffat på en pickup, det där borde vi kunna göra till någonting en smidigare som att exempelvis räkna upp en poäng. Så hur räknar vi då ut en poäng? Vi behöver hålla ordning på hur många poäng man har, så jag gör mig en int score här uppe. Det är min poäng helt enkelt. När vi träffar på en poäng eller när vi träffar på en pickup, då vill jag ju öka min poäng så jag säger score plus plus. Vi behöver också säga vad score är till att börja med, så vi säger score lika med noll. Noll poäng har vi när vi börjar spela. Så för varje gång som vi plockar upp ett objekt så ökar vi våran poäng. Vi kan väl testa om det där funkade. Istället för att skriva ut debuggutskriften så skriver vi poäng, kolon och hur många poäng man just nu verkar ha. Alltså poäng och sen så slutar utskriften. Jag skriver plus för att nu vill jag konkatenera på, det vill säga lägga på någonting annat och det jag vill konkatenera på är innehållet i variabeln score. Score är ju den variabel som hela tiden ser till att räkna upp poängerna och skriva ut poängerna. Vi tar och sparar det här skriptet, hoppar tillbaka till Unity och trycker på play-knappen. Håller ett litet öga längst ner till vänster. Jag kör över den första och jag har en poäng kör över den andra och jag har två, kör över den tredje och jag har tre. Fyra poäng, kors i dar. Det här ser riktigt bra ut, men... Eh, vore det inte trevligare om den här prylen försvann också när vi plockade upp någonting? Jag vill på något sätt, om vi tittar på Unity igen, våran up objekt har ju den här aktivera inaktivera rutan. Om vi Titta på vårt objekt och så trycker på den här knappen activate och deactivate. Det vill jag ju kunna göra i programkod. Jag vill kunna säga till prylen som jag just körde över att eh, nu vill jag faktiskt se till att och avaktivera dig. Hur gör man det då? Vad kan vi göra med det här objektet other som vi har fått in? Vi börjar med att skriva other. Här får jag upp en lång lista över saker vi kan göra med det här objektet. Bland annat så i den här listan så är det ju själva spelobjektet vi vill hantera. Spelobjektet är det som finns i våran hierarki. Så någonstans där finns det nog någonting som vi vill göra. Vi vill inaktivera den här på något sätt så finns det någonting som heter activate. Vi skriver AC och kommer fram till att mycket riktigt finns det någonting som heter activate, nämligen set activate. Så, det säger set activate. Hur fungerar då set activate? Jag håller markören över det hela, trycker mitt kortkommando och ser att här finns referens till GameObject.setActive. För att läsa lite hur den funkar så verkar funktionen se ut som så att den vill ha ett bolskt värde. Ja, vad är det för någonting då? Ja. Vi kan läsa vidare här nere att ett ballskt värde är ett värde som är true eller false, det vill säga ska vi sätta det active eller inte helt enkelt. Kan här nere se hur man verkar använda det, man säger set active och så säger man false eller set active true. Det verkar vara lite dubbla negationer där om jag får säga det själv, men Set Active false verkar vara det vi säger för att säga att det aktiva tillståndet ska vara falskt, det vill säga inte vara aktiv. Okej, okej. vi hoppar tillbaka och eh, kollar hur det funkar. En play knapp senare. Så ni såg där förresten, varje gång som vi hoppar till Unity och, till och tillbaka så ser den till att kompilera. Nu närmar vi oss vårt spelobjekt och jajamensan, Set aktiv verkar funka. Om vi tittar upp i våran lista så kommer objekt efter objekt att försvinna. Pickup-objekt nummer tre exempelvis, var hade vi dig? Uh... Måste jag gå över allihopa tills jag hittar... Där var det! Så, när jag går över ett pick up objekt så försvinner det helt enkelt. Och eh, Vi låter objektet försvinna, eller rättare sagt vara icke-aktivt. Och eh, Det där låter ju som en alldeles strålande bra början. Vi på något sätt lyckas i koden att räkna. Och eh, För varje objekt som vi räknar så tar vi och ökar på våran poäng och tar bort objektet så jag tycker vi har klarat av det här med att räkna poäng kanske inte poängen skrivs ut på ett vidare matnyttigt sätt men vi kan ändå räkna poäng nu ska vi kanske skriva ut det på något kul sätt också det gör vi i nästa del